kanske har gått ner på åken då. Ja, jag ska väl ta ner mitt tvätt. Ja. Nils-Erik! Nils-Erik! Ligger han och sover mitt på blanka förmiddagen. Mm. Matilda sover. Nej, jag letar efter Hasper. Hasper? Ja, sådana där små böjda spiker som en nästla taggat av mig. Jag vet vad Hasper är. Det är sådana som man skulle laga jäskon med om man kanske minns. Se nu till att få det gjort istället för att ligga där och dikta. Jag kanske glömde dem på åken. På åken? Nej, men tänk om korna får dem i sig. Ja, det kanske inte vore så dumt. Då kan ju bara kora vänna röva till gärdsgårdspålen och släppa sig, så far ju Hasper ut och nästlar taggatron. Ja. Förstår han själv vad han säger? Jo då. Nå, vadå? Hur blir det med gärdsgården? Hur blir det med hönestegen som är trasig? Med sticketaket som behöver repareras? Med potatisåken? Med veden som ska huggas? Med stubben på betesvallen som ska sprängas bort? Ja, Matilda, var sak har sin tid. Och vilken sak blir det nu? Och i vilken tid? Ja, jag har mycket att tänka på onsdag 8 så har vi möte i Gunnars Galtaförening upp med Galtabäcks hogbönder. Ett tal om vi ska slå ihop föreningarna så borde det bli fler gräser. Jag är med i Älvsereds äggaförening, i Frysfacksförbundet, plus att jag snart sköter alla sysslorna här på gården. Ja, Matilda lilla, jag lovar att ta i tur med både det ena och det andra. Men det ni inte kan göra idag, det kan du skjuta upp till imorgon, så står det skrevet. Ja. Det står i Bibeln att himlen är hög, men det som vilja dit in måste likväl kröka ryggen. Det står också skrevet att efter en varm natt skola människan vila. Eljest blir hon urlakad. Det är synd att folk ska ha betalt annars än att ha haft dräng. Far! Så är det du som kommer hälsa på lille Parvel. Lämna! Så bra, så då ska jag... Lilla mor, nu är jag hemma, mor. Nu är det bra. Då säger jag inte besvära far, för jag hade ändå ärendet till mor. Så roligt att du är hemma. Men är inte du på här? Vad har du för ärende egentligen? Jo, jag... Är du talträngd? Ja. Ståndet är och Sverige bokstäver utan ut med språket. Ut med språk? Ja. Jaha, du har vunnit något? Vunnit? Nej, det har jag inte. Men ja, är det pengar du ute efter så har du kommit fel. Nu vill jag ju helst tart vid mor om detta, och om inte far misstycker. Hur går det med gäskor nu, Erik? Ja, just det. Hasper, där var det jag. Sätt dig och vila lite. Ja, tack. Så ska mamma ordna så du får någonting i din lilla mage. Goddag Alma, det är Matilda. Kan jag få 116? Vår granne Valdemar, ja. Nej, inget särskilt. Jag vill bara prata lite med honom. Koppla mig nu, är hon snäll. Lennart, jag ska alldeles strax ordna så du får någonting in i dig. Ja, men hallå Valdemar. Ja, det är Matilda. Ursäkta att jag ringer och stör så här. Var ni söken då, men jag... Och inte. Nej, men som han säger. Valdemar. Nu får han bromsa in hästarna. Som han säger. Nåväl, jag hade bara en liten undran angående dottern. Hon är möjligtvis inte på besök.
Inte det. Ja, så det gör hon. Ja, det skulle vara så roligt om hon ville hälsa på i vårt enkla hem, om det passar. Nej, inget särskilt. Det hade bara varit trevligt. Hälsa henne det. Valdemar. Oj. Här, Lennart, får du ett litet paket. Vad är detta för någonting då? Öppna, vet jag. Ja. Nej. Är den inte lite liten den nu? Den kan komma till pass fortare än du anar. Och med ett sinkade så får du väl hasta dig lite. Mor. Åh, Lena. Åh, jag hoppas att du stannar hos oss hela dagen. Mor, jag rör mig, jag tror inte jag kan nu. Är det arbetet som kallar? Hur går det för dig på arbetet? Är du ledig idag? Nej, jag börjar lite senare. Jaha. Vad tjänar du om dagen? Ja, det är... Men du har så du klarar dig. Ja. Annars får du jobba hårdare, så du. Finns ingen genväg till välstånd, ska du veta. Jo, och den har du hittat, Nils-Erik. Hur går det med gäskon? Ja, just det. Haspera var det, ja. Vad är det som tränger dig, pojk? Har du problem? Ja, det är... Det löser sig. Ett problem är inte mycket. En vacker dag så hittar du en trevlig flicka, ska du se. Ja, då har jag två problem i så fall. Är det pengatryt? Inte stan igen. Nej, Lennart har ju inte fått någon middag och ingen kvällsmat. Och då kommer ju Valdemar och Inga. Va? Haspera! Hon är vacker idag, Matilda. Det riktigt lyser om henne. Hon är verkligen skör och tjocker och grann. Nej, som han säger. Nej, Matilda, det är inte som jag säger. Det är som jag menar. Ja, vad vore jag utan dig? Ja, jag säger ingenting. Och det är samtidigt svaret på frågan. Gå in och hålla lite. Det är det här tokigt. Mitt på Söckendal. Ja, Söckendal. Lite min kraft. Känner du inte det här med nacka? Håll in hästen och slacka tiderna. Ja. Hångla. Nej, Nils-Erik. Vi har annat att tänka på. Oh, tänk om det går illa för Lennart. Tänk om det enda han har fått äva utav dig är din lathet. Ja, och det är vinnliga gråtande. Vad blev pajken av? Vet du, jag tror att Lennart skulle behöva ett rejält fruntimmer. Finns det sådana? Jaha, nu hörde jag nog inte riktigt vad du sa, Matilda, för jag hörs med tipset sen. Men du... Valdemars dotter Inga, hon är det ju både... Det där har vi pratat färdigt om. Tror du på fullaste allvar att jag skulle gifta bort min son till Valdemar? Fy fan! Den förhärdade snålgeten. Jag tror inte att han springer på våran gård och spiller sitt snålvatten. Oh, han ska inte prata om snålvatten. Jag kan i alla fall hålla mitt spott i munnen. Ja, men Inga är väl trevlig? Inga, ja. Ja. Men Valdemar, fy! Om här ska dansas tango med djävulens dotter så är det inte jag som står i mitten och spelar fiol. Nej. Om hon nu är Valdemars dotter, ja. Nej. Nej, Nils-Erik, det var Alma i telefonväxeln som hade fått för sig bara. Nej, men... Sprid nu inte ryktet när det säkert inte är sant. Det sårar bara Valdemar. Jaså? Ja,
Ja, men tänk själv. Hur roligt skulle det vara om ryktet sa att inte du är far till Lennart? Så Valdemar har en oäkting. Nils-Erik, inte ett ord till Valdemar om detta, hör du det? Han blir bara ledsen. Just det. Du är riktigt känner jag för att gå och driva in några hasper. Nej, så dumt. Vad skulle jag säga det för? Okej. Valdemar! Katten! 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 Erlander! Jag har inte ihåg att du talade om det, för Matilda, jag har skaffat katt. Ja. Han är så lång där och slingrig, så jag döpte den efter statsministern. Jag älskar mig. Tauge! Tauge! Häromdagen så gömde kanske i den gamla båten. Jaså, ja. Förresten, vem säger den? Nej, det vet jag inte vem den är. Den har ju luggit där sen kriget. Matilda! Hon är underbart vacker. Får du inte tala om det fantastiska kaffet och kokar? Valdemar. Det var så god att sitta. Valdemar! Så roligt att du kom och hälsa på. Och dotteran mår bra. Jo, tack. Nu vet du kanske inte vilken jag menar. Det är med gäskon. Kan du säga Hasperåda? Hasperåda! Hasperåda! Vad var det? Jo, hur går det? Kommer inga hemåt under dagen? Jo, det är så sak. Det hade varit så passligt eftersom Lennart har ärende hit. Jag känner inte igen Nils-Erik. Han är glad. Nu pratar vi om Inga och Lennart. Det är Lennart. Jag tror inte han finner sig i stan. Nej, men vad säger hon, goa Matilda? Han var här slag på förmiddagen och klagade sig, och jag kan läsa den pojken. Det var inte roligt att höra. Nej, inte ska jag väl sitta här som någon bölita heller. Nu går jag in och sätter på kaffet. Inte ska jag ha kaffe. Vill han inte ha? Och inte kalla jag begära och få ett par tre koppar kaffe och några söta sockerbitar och lite goda kakor utav en sån fantastiskt fin kvinna som Matilda. Det är klart att han ska ha lite kaffe. Ja, sa du. Det säger du. Vad säger jag? Ja, vad säger man? Vad säger man? Jag har svårt att förstå mig på det, Nils-Erik, men jag måste motvilligt medge att jag är avundsjuk på det som har Matilda. Ja, och så har jag en son. Jaha. Mm. Hur många barn har du? Ja, jag har inga. Just det. Som sagt, och så har jag en son, min son Lennart. Jaha, och hur går det för honom? Det går oförskämt bra faktiskt, det har han efter mig. Ja, så det har han efter dig? Jo då, han har ett okrästligt bra jobb som han sköter exemplariskt. Jo då, han Jaha. Är framgångsrik Lennart, alltså min son, det har han efter mig. Ja, så det har han efter dig? Ja, oss emellan tror jag faktiskt att han kommer att bli något riktigt stort. Där framåt andra Lennart, alltså min son. Det har han efter mig. Alltså det har han efter dig. Jodå. Ja, vad språkar ni om? Nej, vi satt bara och pratade lite om Lennart. Alltså min biologiska son. Jag tror att han varken har arbete eller pengar. Åh, det gör ont i mig. Vad står hon galer om? Jag kan läsa den pojken, sanna mina ord. Lennart, han är världens snällaste, men han är lat. Och vem har han det efter? Vem har
har saltat härskarhetens kakor. Vad tror du har kommit till frälsningsarmén eller? Gå dit istället, där passar du. Nej. Påstår du att jag är fattig? Jag ska tala om för dig Nils-Erik att det dröjer inte länge innan jag är i Holme och planterar skog. Ja. Plantera skog? Du vill inte ha någon mark. Och var ska du plantera den om du törs svara? Ja, brygghusa gryta kanske? Det är så att inte plantera för tätt, för kanske gryta välter. Det är tidsfråga innan jag kan betala mina egna kakor. Inga har gett sin i budgivning. Vad är det för budgivning? Vad är det dummaste jag hört? Skulle du... Lyssna lite till vad Valdemar har i munnen. Det står ju och gapar så han inte får fram det. Hon har fått ett råd i förtroende. Att köpa en stor firma inne i staden. Välgots konfektion och import. Om den råkar vara bekante. Jo då, inga är påtänkte. Ni kan läsa annonsen i tidningar. Nu blir det allt mörkt i järnhålorna. Sätt inte på mina möbler och ljug, din snåle fan. Inga såna ord i mitt hus, Nils-Erik. Må hin håle ta dig. Då tar jag med mig kakorna. Sen kanske jag ska skaffa radio. Oj då, ja. Och så har jag eventuellt tänkt att börja röka. Nej, men det är ju... Ja, och. Det är inte alldeles otänkbart att jag anförskaffar en liten gåva till dig, Matilda. Jaså? Nylonstrumpor. Nylonstrumpor? Nylonstrumpor. Tänk vad hennes lår skulle blinka. Nej, men kors i alla tider. Vilken stor herre han ska bli, Valdemar. Vad tänk att han ska vältra sig bland de fina människorna. Nylonstrumpor. Men så roligt att Inga ska förvärva en firma. Ja, hon kommer att bli direktör. Ja. Verkställande direktör. VD som ungdomarna kallar. Vet Matilda vad jag blir då? Nej. FTVD. Far TVD. Ja. Då får jag tacka för kaffet. Ja, för all del. Jag lånar mig med Hallas nyheter. Ja, då. Valdemar, det var en liten sak som jag tänkte att vi kanske kunde hålla oss emellan bara. Ja. Ja, det gagnar inte någon att Nils-Erik får veta. Nej. Jag tror att Inga och Lena skulle utgöra ett bra par. Jo då, jag har inre känningar i nävena om det är. Ja, jag vet inte det. Ja, men tänk Valdemar, nu när hon ska rekrytera folk till sin firma, då kan hon ju dra nytta av Lennart. Och vad lönen anbelangar så ställs det inga höga anspråk. Det går jag i god för. Och så får ju vi anledning att råkas lite mer, ja, eller hur? Så, ja. Fast det är bäst att inte Nils-Erik får veta. Jaha, ja, då får jag tacka för mig då. Ja, vi får fortsätta språka sen. Ja, adjö, adjö. Adjö, Matilda. Jo. Vad var det där? Det var Valdemar. Ja, det sa jag. Men vad har de bägge ihop egentligen? Hör du! Är du så dum så du tror att ni skulle ha och köpa Vilgots konfektion? Åh, ja. Du är inte så förmögen du heller. Det jag visst. Det tror jag inte. Det jag visst. Jaså. Att inte du förvärvar Vilgota då? Jaså du, Nils-Erik. Det är där skon klämmer. Du tör inte tanken på att jag och min dotter blir framgångsrika och tjänar riksdalen. Men här ser du en som längtar efter den dagen då du står där med näsa i underläppen. Ska vi slå vad? Du vågar inte. Det gör jag visst. Ja, ska vi säga så här då att om vi förvärvar Vilgota och jag vinner vadet så får jag din gård. Ja, om du förvärvar Vilgots så får du min gård. Din gård? Ja.
Jag har redan skethus. Nej, då har jag en bättre idé, Valdemar. Den dagen vi förvärvar Vilgots och vinner vadet, då ska du tjäna här på gården gratis som min dräng. Näven. Ja. Åh, ni ser villan gå ner åt skogen och slänga soporna. Har tidningen kommit än? Nej, det tror jag inte. Dag Otto har väl inte varit här än, va? Varför skulle han vara här i 10 dagar? Han har varit här i 10 de senaste 15 åren. Nej, det har rätt i. Men gårdagens tidning låg ju där, var det den? Ja, så den har Val... Va? Den har jag tänt i järnspisen med. Ja, eftersom det inte behagats huggas någon stick i veden nästa tiden. Ja, var sak har sin tid. Ja, och ser han inte till så gäskostolparna blir lagade snart så kan vi använda dem som stick i ved. Ja. Nej, titta nu är Lillrosa på vägen. Sätt efter henne, ni ser Erik. Hon brukar la heta hem. Åh, se nu hur det går när gäskon är som ett såll. Lillrosa, kossan! Om det är hörde gäskon så uppstår ju möjligheten att andras kor kan komma in som vi kan mjölka till kvällen. Förresten så dröjer det inte länge innan vi har dräng här på gång. Och då ska Valdemar få slita så skjortan han stinker ättika. Matilda, du glömde soporna! Matilda, men det kommer ju Dag Otto. Och motorcykeln har inte fått igång idag heller. Ja, vill du inte bumma så vill du. Inte vill du jävla så vill du. Har du min tidning? Ja, nu har jag det här tid. Så han går inte igång? Ha? Motorcykeln. Nej, kan man ha smuts i avgasningsuret? Du inte lämnar in den och får den reparera då? Ja, det blir inte lätt. Tiden är för knapp. Tar ju minst en dag för den lagad och så länge kan jag inte vara utan min motorcykel. Kan jag ta ledigt en dag? Hur skulle det se ut? Då skulle folk inte få sin post i tid. Det blir ingen skillnad mot idag. Ja, och på söndagarna när jag är ledig, ha, då är motorcykelverkstaden stängt. Jag har alltid äknat på detta, ser du. Ja, har du min tidning? Det var ett bev. Va? Det var ett bev. Som Josef och Negon talade om att han inte hade fått. Ja. Du har inte fått något bev som inte du ska ha? Nej, jag har inte fått något brev. Vad sa du? Jag har inte fått något brev. Har inte du fått något brev heller? Det var inte bara detta. Får jag min tidning? Jag stoppar upp för backarna när vinden blåser emot. Kan jag inte ta vilken tidning som helst? Jag har ju skrivit ditt namn på din. Vadå för? Det står samma i alla hans nyheter. Vadå samma? Det är klart som en stjärnhimmel att det står samma i alla. Får jag en tidning bara? Står det samma? Här har jag stigit upp i jorden och skrivit på alla tidningarna vem som ska ha den. Och så står det samma i då? Varför har du inte sagt det? De trodde att någon var så dum så han kunde tro något annat. Ja, men det kan det vara så dum. Det vet man aldrig. Kan man någon som är jättedum? Ja. Jaha, så det står samma i dem. Ja. Man förstår det bara om folk som är döda. Man kan inte stå tvärtom. Vadå menar du? Jag menar bara att det blir en väldigt tjock tidning om någon varje dag ska skriva om alla som levde. Nu var du lite rolig idag, Otto. Tror du det? Ja. Han har inte en ölhalva som han inte håller på. Nej. Men du kan få ett plommon. Nej, det är inte matasten. Dag Otto. Tycker du inte om plommon? Det vet han att jag gör. Det är min mage som inte tycker om dem. Jo, jag vet det, men ta ett, vet jag. Ja, lite då, det lilla. Och så sött och gott det är! Dag Otto. Ett till då. Nej. Jag tar två så kanske jag blir gift. Ja, det undrar jag. Och som gäller att köta goda. Det är... Nej. Plikten kallar. Upptaget. Upptaget. Nej, Dag Otto. Sätt inte på mina marker, vänta tills du kommer till Valdemars. Det hinner jag aldrig. Det står du ju om Vilgots.
Bud under 400 000 riksdaler beaktas ej. 400 000? Då går ju detta aldrig. Varför slog jag var med Valdemar? Jaha. Nu är i alla fall Lillrosa inne. Vad var det med Dag Otto? Vadå? Han sitter på huk i krondiket och flämtar. Han har letat något olämpligt. Ja. Jag har bundit ihop stängslet med några enekvistar nu. Mm. Men nu får han se till så det blir ordentligt lagat. Ja, ja, ja. Oh, nej, jag har inte varit åt i skogen med soporna ens. Men det har gått att komma och sinka med. Soporna! Ja, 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 ja. Den här hetsen tar död på mig en vacker dag. Nils Erik, här är lite gammal möglig gröt. Ta släng det med, han snäll. Nej, men Matilda, hovret garden, ska hon slänga gröt? Nej, den ska ätas upp. Fy fan. Att lite möglig gröt ska vara så förjordat motigt. Nej, den ska ner. Ja. Ja, Nils-Erik, om du äter upp den äckliga gröten så ska du få denna supen, ser du. Mm. Oh, god, god. Det lurar jag dig allt, Nils-Erik. Nils-Erik, fick du ett bunt ben när jag var här innan? Va? Fick du ett bunt ben när jag var här sist? Nej. Här är bara äktigt, ska du inte ha heller. Är det det bruna brevet till Josef i Nergården du menar? Jag känner inte det brevet. Nej. Det är löst, det har jag ordnat. Hopp. Det har jag äknat ut hur du var med det. Hopp. Det jag kommer bort. Det är gott när det löser sig. Nej, det var ett brev som tag i hålan. Vad var det? Fågelmat. Nilsi. Adjö med dig, Dag Otto. Man skulle varit fågel. Bevduva. Dag Otto? Ja, ja. Du kan få ett plommon. Nej. Inte bara för umpan dem. Oj. Oj. Vill du inte bumma så vill du inte. Vill du jävla så vill du. Ja, Jesus. Han vore nog intressant för forskningen den. Vänta lite. Sten Henrik. Matildas farbror Sten Henrik. Han är ju god för säkert 3-4 miljoner riksdaler. Och Matilda är hans enda arvinge. Gubben är 92 år gammal så liemannen kan inte vara så långt borta. Sten Henrik, den har vi lösningen. Men Matilda lilla, ja. Jag satt stod här ute och grunnade på din farbror, Sten Henrik. Gunnar han på honom? Var det detta? Jag tyckte bara att det är synd att han ska sitta där i stan alldeles ensam och övergiven. Sten Henrik, han har nog råd att unna sig det han vill ha. Vad har han i görningen? Nej, jag tänkte bara att vi måste ju ta hand om de gamla i samhället lite mer. Jag menar, han är ju ändå släkt. Nej. Ibland begriper jag mig inte på dig, Nils-Erik.
Ja, men ni två, ni hatar ju varandra som hönorna hatar räven. Och nu ska du plötsligt bry dig om honom. Vi har länge otalt vad jag minns. Han var inte så glad vid dig när han var här i julas och du satte jul på hans käpp. Nej. Men det var ju mest på skämt. Mm. Det tyckte inte Sten Henrik när vi drog loss honom från julgranen. Nej. Vad har han i tanken? Nej, jag tänkte bara att vi kanske kunde bjuda hit honom. Men Sten Henrik är så gammal så det är inte säkert att han klarar en resa hit ens. Nej, just det. Nej, ju längre vi väntar, ju äldre blir han ju. Ja, det är sant förstås. Ja. Och varje förändring i den åldern, det är ju till det sämre. Nej, Matilda, detta är ingen baktanke matematik. Detta, det kommer från den skenaste platsen i mitt hjärta. Det menar han verkligen det? Ja. Åh, du ser riktigt så glad jag blir. Ja. Matilda vet att jag är en god människa innerst inne. Jag vill ju tro det. Jag går och ringer Sten Henrik med en gång. Ja, på hög som katta på musa. Ja, men god dag Alma, det är Matilda igen. Nu vill jag ha ett nummer till stan. Till Sten Henrik, ja. Jo då, han lever. Ja, sist jag pratade med han så sa han inte något om något annat i alla fall. Han har nummer 484. Hon vet det, ja. Ja, jag väntar. Va? Jo, då Valdemar var hemma. Ja, jag fick uträtta det jag skulle. Hon hörde det. Ja. Vad har de två ihop egentligen? Skitsamma hos Valdebetet är det viktigaste. Lennart, kommer du? Matilda? Lennart! Men är du redan tillbaks? Jag var aldrig inne i stan för det nyttjar inte. Jag har inget arbete att fara till. Nej. Då var det som jag trodde. Ja, det är inte så noga arbete, det är inte det viktigaste här i livet, va? Det kommer från en som vet vad han talar om. Matilda, jag arbetar ibland. Ja, Nils-Erik. Men det är minsann inte ofta, det är ibland för din del. Ja, men ser han inte att pojken är i trångmål? Men det är väl klart, Lennart, att vi ska hjälpa dig. Vi vill ju inget hellre, lille Pike, men du förstår att det är pengar du ute efter så har vi det inte så fett. Far, jag har grunnat på detta. Och tänkt att jag kanske skulle kunna ta över en del utav skogen. Ja, den blir ju ändå min en gång i tiden och man kanske skulle kunna se det som ett litet förskott. Det är omoraliskt att påverka ett arv. Och Gud förbjud att du sitter där och önskar livet av mig i mor. Säg inte så, far. Då. Nu har du sårat honom, du ser. Jag ville bara ge min son lite moraliska tankar. Ett arv, det kommer när det kommer och det ska inte påverkas. Inte på villkorsvis. Matilda, lilla, vad sa Sten Henrik? Kommer han, eller? Sten Henrik? Jo då, nu kommer han i eftermiddag alltid. Lennart, nu stannar du här. Du kan gå in och vila dig en stund. Ja, så du är pigg till kvällen. Jag ska tala lite med din far. Nils-Erik, men ser han inte vad pojken behöver? Och då, det framgick tydligt. Pengar. Han behöver en fästmö. Jag går åt mer pengar. Vad jag menade och tänkte var att om Valdemars dotter Inga och Lennart bildade ett parti, ja men då skulle det ju lösa Lennarts ekonomiska problem. Nu när Inga ska köpa Vilgots. Asper, han ligger nog här. Oh, det är en förhärdad människa som inte gitter lyssna till vad jag säger. Men Inga! Inga! Stopp!
håll och vänta. Hon är alltid kvick, en liten varelse, Matilda. Ja. Vad skulle hon göra? Här kommer jag med Lennart. Ja, vi har väl inte träffats sen sist. Kära Matilda, det är alltid lika angenämt att återvända till hembygderna. Att känna sig välkommen i barndomens vagga. Det är som jag brukar säga till min far, en trygghet. En trygghet att veta att ni finns här. Ja, jag längtar verkligen hit under stundom. Och ibland härifrån. Hur länge sedan var det ni träffade sist? Ja, vi språkar svevarenda dag. Inga ringer via telefon, se. Alltså var jag ju på en kort visit förra helgen också. För det blir ju inte så ofta under veckorna. Då är det så mycket att stå i på firman. Och... Vad jag tänkte mest på var ni Inga och Lennart träffade sist. Har du inte hälsat på Inga Lennart? Bra, Lennart. Hur är det? Träffas ni någonting i stan? Ja, Lennart är ju så fåordig av sig. Men han är snäll, rejäl, grov, väluppfostrad och sköter hygienen och så. Inga har ju så med att göra med den här inga firma som hon ska köpa. Ja, far. Ja, så länge det inte finns kontrakt i ärendet så tycker jag inte det finns någon anledning att föra en sån diskussion. För det är väldigt mycket pengar att röra sig om. Är det här? Inga ska importera en ny slags blåbyxor. Jaha. Jeans. Jeans, far. Jaha. Jeans. Jag är väl inte för påträngande om jag frågar herrskapet om du skulle smaka min liten bit mat. Goda lilla Matilda. Men då skulle jag vilja se er här i afton till kvällsvarden om det passar. Och den stora tid. Åh, Inga, kan du tänka dig att stanna och hjälpa mig och Lennart lite i köket? Ja, det skulle vara till så stor nytta för mig. Ja, vad säger far? Ja, gör du det, Inga lilla, så går jag hem och snyggar till mig. Ja. Lite, ja. Adjö, då. Adjö, Nisse Valdemar. Adjö. Matilda? Ja? Jag behöver Matilda igen, så säg till mig. Nej, men så ordnar jag någon. Det är klart att jag hjälper Matilda. Nej, det behövs du rakt inte. Nej, jag ska säga henne att sätt sig här och språka lite med Lennart. Så ska jag gå in och hämta lite saft och bullar. Lennart, du kan sitta här. Du stan, Lennart? Det svåra med stan är att det finns så kolossalt mycket möjligheter. Man hinner inte med allt. Nej. Och arbetet tar ju det mesta av tiden. Ja, just det, ja. Har du någon fest med? Ja, just det, ja. Jaså? Eller vad sa du nu? Vadå, fest? Nej, hej du, fest med? Nej, jaha, du menar om jag har en fest med just nu? Ja. Inte just nu. Nej. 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 Vadå? Nej, jag har precis gjort slut. Jaha.
Jag har gjort slut. Jag har gjort slut. Ja. Som han sa, gubben. Nej, fan, nej, helvete. Skärver det på det då? Nej, vad säger jag? Skärver det, är någonting som skärver i det då? Nej, vad säger jag? Har du någon skärver då? Nej, jag har inte heller någon. Fästmö alltså. Ja, vad talar ni om, ungdomar? När Lennart, han säger att han har ingen fästmö. Nej, nej, han har aldrig haft någon. Han är precis orörd. Nej, då sa jag att jag har ingen fästman. Nej, nej, det kanske inte är så lätt. Jo då. Vill jag ha en kar så tar jag och sätter mig på honom och sitter kvar tills han tycker det är gött. Ja, så. Här sitts det och festas. Ja. God dag, farbror Nils-Erik. Ja, det var angenämt. Ja, vi hade äran att bli hitbjudna i kväll. Ja. Oj, jag skulle behöva lite hjälp av er ungdomar. Det är några lakan som jag ville ha sträckta. Ja, och Lennart är ju så stark och arbetsvillig. Så jag tänkte om inga följde med honom. Jag har lakanen uppe i gästrummet. Ja, om ni går upp för trappan där Lennart ska sova i natt. Så om ni går upp och tar tag så bor jag så tacksam. Och hur går det med gästgården? Ja, och soporna. Nu ska han behöva göra två saker samtidigt. En sak ska jag i alla fall göra nu. Jag ska ta reda på en gång för alla om den jädra Valdemar ute efter min Matilda. För om jag skriver ett friarbrev och sätter det i fönstret där, så tror han säkert att det är Matilda som har skrivit det. Och då får vi se vad han har för avsikter den ötet. Utifall du har samma känslor för mig som jag har för dig. Mm. Så möt mig här på gården. Med en blomma i knapphålet. Hälsningar, du vet vem. Kommer du den där jädra Valdemar hit med en blomma i knapphålet, då har jag en gratis till hans begravning. Att du inte lämnar den där förjordade skrothögen hemma. Har delat ut post utan motorcykel, det hinner jag aldrig. Jag vill inte bumma, så vill du inte, vill du jävla så. Hej. Jag låg inget brev i din tidning. Nej. Ja, märkligt. Jag tippar du? Ja, men. Ja. Tror du Norrköping vinner allsvenskan i år igen? Ja, det beror nog lite på hur det går. Ja, jag har inte tittat, Matilda. Jag förstår inte vad... Det var det inte heller. Så det... Jag vet det inte. Har du gott och problem? Ja, nej, det är bara ett brev som man inte kan begripa. Det var tagit vägen. Hon har inte fått några brev som inte hon ska ha. Nej. Hon väntar inte på några brev som inte hon har fått. Nej. Ja, det är riktigt i alla fall. Har hon hört det? Att de tycker hundratals tidningar varje dag. Och det står samma i dem. Jaså, gör det. Ja, det gör det. Har jag tagit Eda på. Hon har inte en ölhalva som... Är han tyst? Matilda, hon kan läsa folk. Nils-Erik? Ja?
Har vi någon pilsner i jordkällan? Kan det hända, hur så? Ja, Dag Otto är törstig. Då är de slut. Nej, men han kanske vill ha ett plommon. Plommon? Ja, något litet plommon. Kanske vi kan... Det är till lilla. Och så kött de bort det i. Men är han så glad vid plommon? Jag vet, ta så många han vill. Nej, inte så många som jag vill. Då går galet riktigt. Åh, Jesus. Det är postadags. Alltså, Valdemar. Ja, nej, jag har inga brev till honom idag heller. Ja, och någon tidning ska han väl inte ha. Nej, jag lånar ut till Matilda. Jag lånar ut till Matilda. Ska vi se sådär. Åh, hej! Åh, det var hemskt. Vad är det då? Åh, Jesus! Gläfser du på husse? Går han inte igår? Ja, vill du inte bömma så vill du inte. Vill du jävla så vill du. Jag har tänkt på det, Dag Otto. De flesta gårdar på ditt distrikt, de ligger längs med åna. Ah. Ja, att du inte skaffar dig en båt istället. Båt? Ja. Åker man inte jag sitter där och paddlar hela dagarna. Jag menar med motor. Jag råkar ha en dylik som att jag håller på. Tror du det? Ja, den ligger där. Det är det. Den? Ja. Bara för att det är du, Dag Otto, så ska du få den för en ringa peng. Tog det? Motorbåt? Ja, just det. 50 riksdaler. Asch, det är billigt. Tog en sedel av min portmonnä, aldrig skådat. Vad har din portmonnä skådat då? Alltså, ja, nå lite så. Ja, 10. Det blir bra. Tog det? Kött båt? Ja. Dag Otto kapten? Ja. Vänta, hur får man den att bumma då? Ja, det är bara att rycka i snöret så börjar det att pottra. Oh, säg inte så. Där är ju Valdemar. Nu ska vi se om han hugger på betet. Vad går du där och lörar efter? Vill du någonting eller är du bara sällskapssjuken? Ja, och du. Ja, jag är nog lite sällskapssjuken. Ja. Men jag tror hellre jag går in och talar vid gräsen. Bara jägelskap! Valdemar, är han redan kommen? Nej, jag är bara ute och lommar lite. Jo, här ligger ett brev. Ja, det är säkert Dag Ottos. Jag kan ta det. Nej, men vad gör Dag Otto med den gamla båten? Nej, nu får jag skynda mig hem. Nu vill jag inte ens starta heller. Ja. Vill du jävla så vill du inte bumma så vill du inte. Dag Otto, ska han ha igång den gamla båten? Ja, men... Jag har köpt Valdemar billigt. Åh, hej! Titta, Valdemar! Nej, men det är inte Valdemars båt det. Tror du? Nej, men det förstår han väl. Att hade det varit Valdemars båt så hade det ju inte lugget här i vår vik. Då hade det ju lugget i Valdemars vik. I Valdemars vik? Har sin båt i Småland? Oh. Lyssna lite, Dag Otto. Hade det varit Valdemars båt så hade... Och Valdemars vik ligger i Östergötland. Har han sin båt i Östergötland? Nej. Ja, men han har blivit lurad. Förstår han inte det? Tror du det? Valdemar har lurat honom. Har Valdemar lurat mig? Lurat Dag Otto? Visst, det här var ett brev han skulle ha. Valdemar kommer det. Delar han ut post nu också? Nej. Inte nog med att han lurat på mig en oduglig motorbåt. Nu ska han ta mitt jobb också. Alltså, passa dig, Valde. Vad är det för brev? Ja, visst ja. Valdemar, vad kan han vilja mig? Utifall du har samma känslor för mig som jag har för dig som möt mig här på gården med en blomma i knapphålet. Hälsningar, du vet vem. Nämen, Valdemar! Inte visste jag att han var så glad i mig, den lilla bubbe. Nej, så kan det ju inte vara.
Men vem är det då? Det var Valdemar som kom att bli hans dotter. Det är hans dotter. Det gudomliga lilla stycket. Ja. Oh, ni ser, hon är förälskad i mig, det står här i brevet. Vad har du för brev? Ja, det står att hon och jag och en blomma i något hål. Är det du, din förhärdade postkörare som är ute att vinna Matilda? Matilda? Nej, det är Valdemars dotter som har... Hur har du fått tag i detta brevet? Ja, Matilda? Ja, hon hade fått ut av Valdemar. Ja. Det är jag som har skrivit brevet. Du? Ja, men Nils, varför vill du att du var jag? Du är ju dummare än vad du är! Det var bara en fälla som jag hade gillat för Valdemar. Fälla? Ja, vad ska du på andras brev att göra? Hej, bebe. Det får vara som det vill med den saken. Nu. Och sent i kvällen så hade jag tänkt att vi skulle... Vi tar det sen. Ja, jag vill du inte bumma så vill du inte, vill du jävla så vill du. Dag Otto, att han inte köper sig en häst istället för den där motorcykeln. Tror det? Ja, men en häst den startar ju alltid. Tror det? Dag Otto till häst. Ponyexpressen. Ja, Josef är negon, har en liten häst, den kanske jag kan köpa bil. Det kan han säkert, för Josef har så många så. Ja, den lille biba, den lille biba. Kloppet till kloppet till kloppet till kloppet till kloppet till kloppet. Åh, ni ungdomar. Vad ni ser ut och trivas var tillsammans. Ja, men det gjorde ni redan när ni gick i skolan. Ja, fast Lennart hade väl inte de bästa betygen? Nej, de fick ju jag. Fast jag vill oblygt medge att jag kan turerna kring företagsekonomi. Om jag tar Lennart? Ja! Nej. Ett företag innehåller liksom människokroppen väldigt mycket outnyttjade muskler. Det kallas dolda resurser. Det har Lennart det. Armarna till exempel. Det är ju som tentakler utåt mot marknaden som hela tiden griper efter nya inkomstkällor. Och det är viktigt att de inte är overksamma utan hela tiden griper efter nya möjligheter. Du kan ju Lennart. Här uppe sitter själva ledningen för företaget, själva hjärnan. Sen kan man se att kanalerna, alltså halsen, är lite för trång ner till den produktiva delen i företaget som sitter här nedanför. De här kanalerna, alltså i detta fallet halsen, de skulle jag vilja utvidga så det blir lättare för oss här uppe att ta del av den ström av idéer som kommer från den produktiva delen och vice versa. Och på så sätt blir det också lättare att sätta fart på det dödköttet som alltid finns i en produktion. Så om vi här uppe bryr oss om dem här nere, då blir det en positiv rörelse i hela företaget. Ja, du är då fantastisk, Inga. Ja, oh, så duktig. Ja. Ge med sig. Ja, ge med sig. Inga, Lennart hälsa också. Mor, jag kan faktiskt prata för mig själv. Nej, men titta på Dag Otto. Åsna. Så att det mår åt om man skaffar en häst. Nej, men ser han inte skillnad på en åsna och en häst? Nej. Nils-Erik, skynda dig och kom och titta på Dag Otto. Har han skaffat åsna? Ja. Säga vad han vill om Jesus när han red in i Jerusalem, men han hade nog inte brått. Äda inte. Åh, hej. Jaha, nu vill inte den starta heller. Ja, jag vill inte bumma så vill du inte, vill du jävla så vill du. Var nedans häst jag var svårstörtad. Dag Otto. Det är en åsna. Tror det? Ja, men det ser han väl att det är en åsna. Nils-Erik,
Detta var en urtendag. Ja, nej. Här står jag och glömmer mig. Är det Lennart? Ta och åk in till stan och köp lite riktigt smör. Jag har bara flott att steka i. Nu måste jag in och fortsätta. Vadå köpa smör? Vadå fortsätta med vadå? Varför ska du köpa smör? Det får far fråga mor om. Du kan inte ens svara. Här har han försökt i hela sitt liv att uppfostra dig för att lära lite hyfs. Och vad har du blivit? Ingenting. Och vad kan du? Ingenting. Nej, far har ju lärt mig allt han kan. Hör du din jävla? Måste vi bjuda på mat? Ja, det måste vi. Kalas och kalas. Varför måste vi alltid bjuda alla människor på kalas? Alltid. Vi har inte haft kalas på åratal. Nej, men bjud Valdemar och hans förlästa dotter. Vad har du tagit åt dig, Matilda? Hörde du, Nils-Erik? Det var du som ville att Sten Henrik skulle komma hit, eller hur? Ja. Jo, och det var det. Ja, men... Och du ville att ni ska munta upp honom, sa du. Ja, jo, men... och det sa du. Ja, men då är det väl lämpligt med ett kalas för honom. Och våra vänner. Våra vänner? Du har ju bjudit Valdemar Tvina. Ja, men förr sa du alltid att du inte tyckte om Sten Henrik, men det gör du tydligen nu. Man kan ändra sig. Då kan du ändra dig när det gäller Valdemar också. Nej, men titta, där kom ju min snälla, gode farbror. Är de själva förbannade, satan. Jag blir så förbannad. Jag blir så förbannad. Jag tror jag skjuter honom med mitt sämsta gevär. Ni ser, jag hämtar honom med säckarkärran. Skynda dig. Här har man betalat dyra jädra pengar för en droska. Och så kan det nötigt inte köra ända fram. Nej, det är så nämligen en brevbärar-idiot mitt i vägen. Med en åsna. Nej, gör ni det? Mitt i vägen, va? Skynda dig lite. Nej, nu behövs det inte. Ni ser inte. Nej, men det är väl akt. Det är väl kära någon akta han. Det ställer väl. Välkommen, farbror. Är det Matilda? Ja. Åh, så roligt att farbror ville komma och hälsa på oss några dagar. Ja, det... Är hon fortfarande gift med det där? Ja, Nils och Erik kommer han väl ihåg. Fiskråen. Det ska bli, det var okristligt roligt att farbror ville komma och hälsa på oss i detta fattiga enkla hem. Jag är bara ute efter mina pengar. Åh, inte då. Nej, visste jag inte att farbror var rik. Jo, det visste jag. Vet farbror, vi tänkte vi skulle ställa till med lite kalas för honom ikväll. Ja, bara vi tre. Nej, men om man sitter här så ska jag gå in och sätta på lite kaffe. Det är ju ransonering. Ni har väl inget kaffe? Nej, just det, det har vi inte. Jo, några bönor har vi allt. Hur vill farbror ha kaffet? Serverat. Ja, farbror, det här har jag riktigt längtat efter. Kära jätta med så hat. Jag kanske får bli farbror på en sup, va? En sup? Du har la inget brännvin. Och en liten slatt har jag allt, ser du. När jag var här i julas hade du inget. Nej, då var det slut. Och inte gången dessförinnan heller. Säger du det? Ja, då kanske det hade trötet då. Jag tror aldrig att jag har fått en sup i det här huset. Men nu ska farbror få, varsågod! I herrans namn. Jag har en halv. Japp. Det går inte. Jag är 92 år. Jag kan dö om jag får sprit i kroppen. Hjärtat är inte så starkt. Då ska farbror ha full sup. Jag hoppas inte detta går galet. Vi får tro att det går vägen.
Tror han att det är värt? Skål. Lever jag? Ja. Här såg jag liemannen i vit ögat. Så då ska farbror ha en sup till. Nej, fy tusan, det här går aldrig väl. Jo då, botten upp. Nu är det slut. Lite till, farbror. Ja, lite till. Nej, men bara, nej, men bara. Jävla. Ska han ha för suparna? Tänk att jag har lurat dig på tre supar, din snarare fan! Det trodde jag aldrig. Erik, jag börjar tycka om dig. Så roligt att höra! Men Erik, ska inte du ha kaffe? Några kakor, det blir det inte! Han försökte ta död på mig, det nötet. Nej, vad säger farbror? Nej, det tror jag då rakt inte. Han är ett as. Ja. Men Nils-Erik har ändrat sig. Nej, det har han. Jo, då innerst inne så har han ett gott hjärta. Han är bara ute efter arvet. Vad skulle han med de pengarna? Han är för lat för att göra av med några. Ja, månne. Så Matilda, tror inte att det är på jäkelskap då? Jag ska säga farbror att Nils-Erik har talat väl om farbror hela dagen. Har han? Ja. Ja, kanske gick för hårt fram med honom. Jag ska ju säga, Matilda, att jag såg ju hellre att vi var vänner, Nils-Erik och jag. Ja, för Matildas skull. Nils-Erik vill inget hellre. Då är det väl inte omöjligt utan att jag kan hjälpa er med en slant om så vore fallet. Ja. Så glad Nils-Erik skulle bli om man finge höra det. Jag tror fan det. Men vet jag, säg det till honom. Ja. Nej, men vem kan det vara som ringer? Nej, det är inte jag. Kunde inte du ha svarat, Nils-Erik? Ja. Är det du, Nils-Erik? Just det, Sten Henrik. Ja, är det en sak jag vill tala med dig om? Jag kanske kan få bjudfärg på en sup. Te först. Ja, en sup är ju aldrig fel. Du ska farbror få, så han blir riktigt bra i röva. Och nu, när farbror har blivit lite fuller, så kanske farbror vill dansa. Nils-Erik, vad gör du? Jag vill hem. Nej, du går in så snälla. Nej, vänta nu du. Ta det för... Vänta du bara. Det fick den gamla geten. Men hur i Jesu namn ska jag få tag i pengar nu? Varför slog jag var med Valdemar? Erik, hoppa lång. Nej, jag har inga bev. Jag ska bara hämta min motorcykel. Ja, den bitch ju inte i alla fall. Hur ser molocken ut? Är det någon som har kommit bort? Jag behöver pengar. Today? Jag har slagit vad med Valdemar. Today? När jag vinner vadet så ska han bli min dräng. Today? Valdemar däng. Och jag hade lite pengar på gång, men nu verkar som den möjligheten har gått och lagt sig. Ja, man ska nog akta sig för jag har fejer med Valdemar. Ja, just det, han lurar det, va? Ja, på motorbåten. Det var inte en jävel, vad sa han? Dag Otto, om vi skulle hjälpas åt att sätta dit en saten, vet jag, sätta ner. Ja.
Inte bara för umpan dem. Nej, nej, nej. Nej. Den där jädra Valdemar, han springer här och gör sig te för Matilda och med bara skäller på. Ja. Tänk! Tänk om hon inte tycker om mig längre. Ja, vad folk tycker om mig får man bara hela på när man är du. Vad sa du? Va? Alltså, ja, vad folk tycker om mig får man bara hela på när man är du. Och då hörlar man inte det heller. Där sa du ordet. Heller? Här ska jädra med dös. Jädra med dös? Sten Henrik hjälpte Matilda att sätta ut en rejäl livförsäkring på mig. Det vet jag. Plus att hon får säkert en massa pengar av gubben när jag är borta, fattar du? Jaha. Sen återuppstår jag på något vis, fattar du? Vänta lite! Jag har ju en tvillingbror i Amerika som är du. Men det ändrar vi på nu. Vi säger att han lever och är på väg hit. Och så dör jag på något vis. Och så kommer jag tillbaka som min egen tvillingbror, fattar du? Ja, vänta här. Hur får vi liv i honom då? Smaka på den du. Nu ska vi nog inte belasta din hjärncell för hotdog och tog. Nej, det får vi passa oss för. Nu tar vi det här från början. Alltså, du ska bara hjälpa mig och du. Nej, det är en olycka. Nej. Eller förgiftning. Nej. Eller mord. Mord? Nej, men jag ska inte dö på riktigt, bara på låtsas. Jag kanske bara lägger mig i skogen och skötnar bort. Ta då med dig soporna när du ändå går. Vad var det bra för? Jag pratar bara för mig själv. Varför gjorde du så mot Sten Henrik? Och Nils-Erik. Du sa ju att du tyckte om honom. Nu är han inte god att tas med, det ska jag säga. Han blev så arg så han fick feber i hela ansiktet. Han lurar mig på fler supa. Lurar? Är det någon som är lurad här så är det väl jag. Tänk, jag trodde på dig när du sa att du var godhjärtad. Jo, men... Jag som precis hade fått över Sten Henrik på din sida. Va? Hade du? Ja, det hade jag. Ja. Och hade du bara uppfört dig som folk så kanske Sten Henrik hade förlåtit dig för att du är som du är. Men nu är det som det är. Och det är tack vare att du är som du är. Ja, men Matilda, och Lennart ringde från stan. Han sitter i sin lägenhet och har missat sista bussen och har inga pengar till någon droska. Men jag lägger gärna ut och... Du kan spara både ord och pengar, Nils-Erik. Jag betalar droskan. Annars lägger jag gärna ut om jag bara hade... Så får det! Ja. Just det. Ja, god dag, Alma. Det är Matilda igen. Denna gången vill jag ha ett nummer till stan. Nej, inte till Sten Henrik. Han har kommit, ja. Idroska, ja. Men nu vill jag ha ett nummer i stan. Lennart bor ju ovanför en liten affär som heter Frukt och Fisk. Har hon numret dit? Nej, inte Frukt och Frisk. Frukt och Frisk. Fisk. Lennart har ju ingen telefon. Nej, han är nog inte där och handlar. Koppla mig nu, är hon snäll. Ja, Wilhelm. Här är jag, farbror. Vad är aset? Han gick åt skogen med soporna. Och är han i gott sällskap? Varför svarar de inte? Ja, Wilhelm. Nej, vänta lite, snälla far. Ja, hallå. Jag har ursäkt att jag inte ska handla. Detta är Matilda Kristersson, mor till min son. Är mor till Lennart. Han som bor på vindsvåningen. Ja, Wilhelm. Nej, men vänta lite, snälla far. Förlåt. Skulle ni vilja lämna ett meddelande till honom? Ja, skriv så här. Till Lennart från mor, punkt. Vi betalar droskan, punkt. Kom hem, punkt, nu. Kom hem, punkt, nu. Tack, det var snällt. Alma kan lägga på nu.
Jag vill inte vara kvar här. Jag vill hem. Jag vill, snälla farmor, ge Nils Erik en chans till. Han är inte riktigt sig själv. Jag vill hem. Och vad det anbelangar farbors pengar, så har jag en liten idé. Farbror tycker ju om Lennart. Och detta som jag har i tanken, det skulle gagna honom först och främst. Inte ett öre till Nils-Erik-aset. Inte ett öre till Nils-Erik-aset. Men vi kan ge farbror en del pengar. Ja, här kommer Nils-Erik, ja. Jag vill in. Jädra oss. Matilda lilla, kommer du ihåg min tvillingbror Bob Göran? Ja, hur så? Han kommer och hälsar på. Kommer och hälsar på? Du har ju sagt att han är du. Jo, vi trodde ju det eftersom han aldrig har hört av sig, men nu har han det. Har Bob Göran skrivit brev? Kommer och hälsa på den elfte. Men det är ju idag. Ja. När fick du detta brevet? Fick jag idag då, Otto? Ja, men han kan ju inte komma samma dag som brevet. Nej, det måste vara ett skämt. Nej, Matilda, det kan inte vara. Det vet han. Matilda, hur dag Otto har det med sina brev? Det kan ha kommit för en vecka sedan. Ja, just det. Hälsningar din bror Bob Göran. Det var väldigt lysigt vad era handstilar är lika. Ja, och vi är ju tvillingar. Så att... Ja, men vad vill han då? Skrev jag inte det? Va? Skrev han inte det? Nej, det måste han ha glömt. Nej, han ville bara hälsa på, kan jag tro. Ja, han har då valt en lämplig dag. Eftersom vi ska ha kalas, menar jag. Nej, nu måste jag in och fortsätta. Vi blir ju en till i maten. Nej, det blir vi inte. Nils-Erik, jag har funderat lite på vad du sa. Men jag kan icke få ihop det. Det där med du, Annette. Du? Drunkning får det bli. Drunkning, det blir bra. Och det ska ske mitt under kalaset så att alla blir vittne. Vad är det för kalas? Alltså, Matilda har sett hem en kalas, du. Jaså, så ni ska ha kalas? Ja, du är bjuden där, Otto. Ja, det är bjuden där, Otto. Vad sa du? Jag bjuden på kalas. Ja. Då ska man på kalas, tror jag. Vi sätter igång mitt under kalaset. Ja, är du ledig ikväll, dag Otto? Nej, jag ska på kalas. Ja. Du och jag går och pinkar. Och sen vet du, så råkar jag trilla i. Trilla i pinket? Nej. Joa. Och så ser du det och så kommer du tillbaka och ropar Nils-Erik har drunknat. Nils-Erik har drunknat. Nils-Erik har drunknat. Nils-Erik har drunknat. Och den där, hur kommer du upp igen då? Vadå? Du kan icke simma. Nej, men jag ska inte hoppa i Joa. Är det jag? Nej, du tar den stora stenen som ligger i vågkanta. Och så puttar du i den så det plaskar. Ja, Nils-Erik? Ja? Jag ska på kalas. Ja. Ja, Dag Otto kommer med på kalaset. Det går bra. Och det går fuktansvärt bra. Har ingenting för mig idag. Hej. Han... Får hålla lite bättre ordning på sina brev, Dag Otto. Tror du det? Ja. Det där brevet som jag gav Nils-Erik idag, det måste ju ha kommit för flera veckor sedan. Har hon hittat det bruna brevet som Josefin Egon var så irriterad på? Nej. Det brevet som han gav Nils-Erik idag. Vad är det för brev? Det är från min bror. Vem? Hans tvillingbror från Amerika. Han som ska dö. Nej. Att han kommer hit och hälsar på. Just det. Jaha, det är där själva pinkningen kom in. Adjö med dig, Dag Otto. Vad ska jag ha henne? Ja, du får gå hem så du kan komma hit igen.
Ja, jag måste gå hem, annars kan jag inte komma hit igen. Ja, vet alla hur Darotto är? Nils-Erik, ja. Varför ska han vara med på kalaset? Men det kan vara roligt för honom nu. Jag har inte hört dig säga ett gott ord om Darotto. Och nu har du bjudit honom på kalas. Ja, men Matilda, vet jag att jag är en snällare människa innerst inne. Är han så snäll som man påstår, så kan han väl hjälpa mig att duka. Ha? Han kan börja med att torka trädgårdsmöblerna och sen kan han skära upp brödet. Bara arbete. Alltså, är det till att ha spilt en droppe pilsner? Så det är Valdemar som kommer. Tyckte att det börjar lukta onket i näsa. Goddag, farbror Nils-Erik. Ja. Jag får tacka så mycket för inbjudan. Ja, ja, det. Ja. Är Matilda i köket? Det är nog så. Det är bra att du skurar möbler, Nils-Erik. De blir ju snart mina. Nästa gång dessa möbler skuras är det du som gör det, som min dräng. Ja, den som lever får se. Den som dör får se ännu mer. Vad sa? Nej, det är ingenting som du behöver bry din lilla hjärna med. Till det fordras nämligen enklare uppgifter. Som detta till exempel. Tori, är det inte motorbåtsförsäljaren? Dagotto, värst vad du ser korsken ut. Man blir stark, ja, man har yckat ett motorbåtsnö. Hör du här, Dagotto, det blir ett litet missförstånd med den där ringebåten. Tej, du snackar. Ja, men jag trodde att... Du tog. Eller jag visste inte... Passar du dig, Valdemar? Här har du dina 10 riksdaler. Jaha, så han vill köpa tillbaka båten. Ja, och det kanske kan sega. Då kostar han 12 riksdaler. 12? Varför då? Varför är du din bluffkung? Ja, men var det inte 10? Kan hända det var, men priset har stigit. 11, 12 riksdaler, annars får du vara. Jaha, ja, då får det lava, tror jag. Som du vill, jag är inte lätt lurad om du trodde det. Då är vi kvitt då. Just det, där fick du så du fes. Låt det här bli en läxa, Valdemar. Valdemar? Ja. Är du också bjuden på kalaset? Jo, det var så sagt. Ja, jag är också bjuden på kalaset. Jo då, så kommer ni se i tvilling. Ena från Amerika. Och sen ska vi pinka. Ja. Jo, vi har alltid äknat ut det. Inte alls att tvillingbror du? Ja, det var det jag inte riktigt begrepp. Måste vi bjuda på så mycket mat? Lite sill, ni ser. Det är inte lite sill, det är alldeles för mycket. Ni är min sann i tid, ser jag. Matilda, är det något litet jag kan göra, kanske? Gå hem så kan jag göra din tjänst en annan gång. Har inte Lennart hörts av? Nej. Inte Lennart till städes? Nej, men han är nog på väg, hoppas jag. Ha ord med det lite annat. Jag skulle behöva ha hjälp med. Darotto, är allt klart för kalaset nu? Till kalaset? Mm. Sköt inte Matilda det. Hör upp nu och lyssna noga. Annars kommer jag trycka ner dig i skorna så fötterna kommer ut som köttfärs och skosnöre, hör du? Köttfärs. Du och jag går och pinkar. Du puttar i den stora stenen i våkanten så det plaskar.
Sen kommer du tillbaka och ropar Nils-Erik har drunknat, Nils-Erik har drunknat, repetera. Nils-Erik? Mm? Tänk om jag inte är pinknödig då. Du ska ju inte pinka på riktigt. Tror det. Mm. Vad gör du nu efter låtsaspinkningar? Då välter jag i stenen. Mm. Och så kommer jag tillbaka. Och så uppar jag. Nils-Erik har dunknat. Nils-Erik har dunknat. Mm. Och sen kommer du tillbaka som din tvilling. Precis. Jag har fattat detta nu. Vänta lite. Vänta lite. Det är en grej som jag glömt. Jag måste ju ha andra kläder när jag kommer tillbaka som min tvillingbror. Har du kläder du kan låna mig? Bra. Du vet, sen är det inte med. Nej, men fan, inte dum. Inte dum. Ta på byxorna. Det får du göra själv. Det måste ju vara andra kläder som Matilda inte känner igen, fattar du? Som Matilda inte känner igen, ja. Ja, har du såna? Ja, får jag gå hem och leta? Ja, just det. Gör det. Och du, lägg dem upp på stubben på betesvallen. Stubben med betesvallen? Just det. Ja. Mm. Och du. En rakkniv. En A-kniv med? Just det. Och så, och du, en koffert. En koffert? Ja. Koffert och A-kniv och stubben och betesvallen. Nej, då skit i motorcykeln. Tog det? Ja, ja. Här kommer Lennart, Matilda! Åh, Lennart! Smöret! Åh, så glad jag blir i kroppen! Nu ska vi äta! Kom allihopa, Lennart och kommet! Ställ dig där, vill ni se? God dag! Knallarna. Ja, varsågoda och sitt. Upptaget. Går det bra, farbror? Ja. Nej, jag sitter inte i en daset. Nej, men farbror kan vita med Valdemar. Jag sitter inte jämte Valdemar. Då gör jag det. Det gör du inte. Jag sitter jämte Nils Eriks flaska. Ja, Lennart, jag ska sitta där. Men du kan sitta där. Inga Dag Otto ska sitta där. Men du kan sitta där. Så ja. Ja. Var är Dag Otto? Han kommer väl snart, hoppas jag. Ja, hur som helst. Vet ni, vi väntar storfrämma. Ja. Ända från Amerika. Det är Nils-Eriks tvillingbror som har aviserat sin ankomst. Ja, han kommer att stanna inte så länge, men han kommer snart. Ja. Elena, att du tar heller upp. För jag tänkte att vi tar och börjar. Okay. Så nu ska ni vara varsågoda och smaka utav sillen. Alltså en sup. Och en sup. Matilda är vackrare än någonsin. Oj. Skål. Nej, tack, inte för min del. Nej, Lennart, han tar ingenting han heller. Och sen efter maten, då kanske Lennart sjunger en visa för oss. Lennart, han har så stark röst. Det hörde ni väl allihop på morfars begravning? Ja, den gången hade jag gärna bytt plats med liket. Inga, vi ska inte ha en liten. Så roligt det vore!
vill inte. Ha en snaps alltså. Lennart, mera brännvin. Nej, det får vara någon måtta med sukningar. Jag vill inte här för berusa oss. Nej. Inte med brännvin, Lennart. Nej, men farbo snälla. Nej. Men Lennart! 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 Det var en redig pojk. Hämta sittrar för nu ska jag sjunga. Nej men sitt, sitt allihopa, den hälsar väl jag. Ja, jag då behöver jag bedövning. Det behöver jag nog också för. Hon var en liten flicka så ensam och så blyg. Hon var. Nu kom jag, Lennart. Är du redo, mor? Ja, bra. Jag räknar till fyra. Ja. Fyra. Oh, wow, en liten flicka. Oh, wow, en liten flicka. Så ensam och så blyg. Hon bar en liten klänning av rosa bomullstyg. En pojk där fanns i bygden, hans hår var som av lin. De träffades ibland och hon tyckte han var fin. Sen flyttade han bort till... Sen flyttade han bort till ett främmande land. Och hon skrev brev och han, ja, han svarade ibland. Men så en dag så kom det ett väldigt sorgset brev. Vi träffas aldrig mer, var det han i brevet skrev. Nu sitter hon där så sorgsen som det bara går. Och torkar bort en tår efter tår efter tår. Tår efter tår efter tår. Och pojken är så ledsen som pojken bara kan. Han vet att de båda aldrig får varann. Sen för jag skulle... Ja. Nu ska jag ordna Boston gå och pinka. Han kan väl få en sur först så han slipper pinka luft. Nej, men brödet. Nej, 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 du får inte få det med. Inga. Jo. Vi ska bara... Det, vad gör du här? Det skulle ju vara inne där, sa jag ju. Vad är det, Boston? Vi ska bara ner till Åa och pinka på det djupa stället. Det skiter vi i. Gör nu som vi har sagt. Men se, Rick, vad blev brödet av? Det ligger i köket. Nej, jag kan inte hitta det. Det kan jag hjälpa dig med, Matilda. Det kan du inte. Jag har helt ingen köksting, så jag hoppade upp med hoppukoppen. Åh, lilla Inga. Jag hoppas att sillen ska smaka. Ja, så den inte vänder och kommer tillbaka. Här är du. Tack. Vad var det som plaskade? Det var en sten. Vad var en sten? Som jag och
Och Dan Otto skulle hjälpa med att rulla upp till betesvallen som han dagligen kom i tillbakarollning och råkade hjälpa i Joa. Var det så, Dan Otto? Just det, så var det. Och varför skulle stenen upp på betesvallen? Jo, för att vi kan... Han kan väl prata för sig själv? Jag tycker han låg bättre där. Jag sa att han skulle hamla i vattnet. Och nu ligger den i vattnet. Nej, vänta lite. Fan. Jävlar. Nej, vad fan det är. Ja. Ja, nu har jag sett de två största idioterna i världshistorien på nära håll. Nå! Jo, det var en sten som Dag Otto skulle hjälpa mig att rulla upp till betesvallen som vi skulle ha till att lägga i hålet. Som blir efter stubben som vi skulle spränga bort. Det var ju det vi skulle göra först. Så det gör vi nu. Hur det är? Nu, när vi ska ha kalas. Dynamiten som ligger i den håller på att bli för gammal. Det är bäst att ta den nu. Nej, men Nils-Erik... Jag vet att jag varit en lakare människa innan med det. Men nu ska det bli ändring på det. Nils-Erik? Va? Nu har du ju ingen sten att lägga i hålet. Va? Ja, nu ligger ju stenen i botten på. Det gör det ju. Vi skulle... Vad ska du lägga dig i allting för? Vad är det du håller på att göra? Hur är det du håller på att gå? Hej, vad är det du håller på att göra? Jag har svart folk för att förstå mig på då bägge. Men nu är det rent omöjligt. Matilda. Ja. Jag mår inte bra. Nej, men kära någon, hur är det fatt? Magen. Försök att rapa. Men han är ju alldeles blank. Lennart, hämta boken. Det kan jag göra. Ja, det är bra, Valma. Det ligger i fönstret i köket. Lite vatten på. Försök att rapa, fatt. Om jag skulle dö så säg inget till Nils-Erik Aset. Det unnar jag honom inte. Det anstängs inte med att grunna. Försök att rapa. Här kommer jag med boken. Ja, men inte Bibeln. Ja, så. Läkarboken. Jaha. I den andra. Ja, lite vatten, far. Ja. Ska vi inte gå och stänga nu? Det kanske inte behövs. Det kanske ordnar sig med arvet ändå. Tror det. Nej, men han kanske har fått förstoppning. Ja, nej, nej, nej. Förstoppning? Då är det brödvin som hjälper. Det hjälper inte. Så, vänta. Tova plommon. Jag har hört att man kan rensa ur en fläskasvål och sticka upp den i entarmen. Jaha. För tusan, prova brännvin. Ja, så. Här står det att man ska skolla en gräsatarm i hästasvett, värma den över en kall eld och trycka ner den i halsen med en kvistfri alepinne. Nu släppte det. En gång till. Åh, gudskelov, det var bara tandvred. Det verkar som att spränga en dag det har gått upp. Jag tror det. Lennart! Nej, men titta på Lennart! Nu är det han som är blank och blek. Han satt nog bara bakom Sten Henrik när han frisknade till. Marilla! Ja? Ska vi inte berätta våran hemlighet? Nej, vi väntar tills ni ser Erike här. Vad är det för någonting? Vi tar det sen. Inga! Kan inte du ta och försöka att pigga upp Lennart lite? Du kan väl sjunga lite för honom? Åh, Inga, hon sjunger som en ängel! Jag vet det, Valdemar. Får vi höra? Det är en rosa
men när det small så är han överallt. Vad är det han säger? Jo, vi har inte upp och kaffer och vann. Nils-Erik har blivit jättedöd. Matilda lilla, hon har ju med Valdemar. Nils-Erik, far. Vad är det? Brevbäraren står och säger. Är Nils-Erik död? Här får vi fira. Ursäkta mig, är det här min bror Nils-Erik Kristersson bor? Kom, Björn! Ja, ursäkta att jag kommer och stör, men resan har varit förskräckligt lång. Och... Ja. Welcome. Va? Farbror Bob Göran, det har hänt något fruktansvärt. Ha? Nils-Erik är död. Nej, men vad är det ni står och säger? Är han verkligen död, Dag Otto? Kaboom! Nej, men vad tråk. Nils-Erik som var en sån fin människa. Nils-Erik var ett as. Ja, vi kanske inte tror detta, men alltså, Nils-Erik och jag, vi var de bästa vänner. Han sa alltid, du Valdemar, sa han, du är min bästa vän. Och så sa han dessutom att om det skulle hända honom någonting, så ville han tvunget att jag skulle ta det, ta över det. Matilda. Jaså? Ha, det sa han så sant som jag ligger här på knä för det. Jaha, och mer tyckte han inte om. Men Lena. Det finns människor som inte rår för att de är dumma. Tror du det? Men Nils-Erik, han var dum på riktigt. Ja, en jättedum sak med Nils-Erik. Det var en gång. Vet ni, jag håller faktiskt med er. Ingenting fick han gjort. Hönestegen, stickertaket, potatisåken, veden, stubben på betesvallen. Ja, den fick han ju bort till slut i alla fall. Vi kanske ska lämna Matilda i fred, så hon får hämta sig från chocken. Ta hand om Lennart, du Inga. Jag klarar mig. Speciellt nu när jag har dig här, Bob-Göran. Så om han vill vara så snäll och sitta ner och Valdemar kan sätta sig han också, för jag har lite jag skulle vilja säga. Valdemar? Bob-Göran. Minns han en midsommar för sådär 30 år sedan när han var här? Ja. Och vi åt och vi dansade och vi hade så roligt. Och jag får väl erkänna att jag drack en och annan likör. Och... Fram på kvällen när det började skymma så fick jag med mig Nils-Erik ner i hagen. Och där hade vi samkväm. Ja, det var bara ett litet problem. I skummet så tog jag fel på Nils-Erik och dig, Bob-Göran. Minns han det? Nej. Jag borde ju ha anat att det inte var Nils-Erik. Eftersom jag blev lustfylld. Så till en milda grad. Det var så du blev till en natt. Vadå, far? Jaha,
Detta har jag anat länge. Aldrig tyckte att Lennart och Nils-Erik har varit lika. Och så säger jag skål, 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 skål. Hur kan Matilda veta att det var just då det hände? Jag menar, Nils-Erik och Matilda har väl säkert flera gånger i sängen. Jo då, det hände väl en och annan gång, men Nils-Erik, han fick mig aldrig till de höjderna. Så trots att detta är en sorgens dag så är jag glad. Glad för att du är här, Bob-Göran. Och jag hoppas för Lennarts skull att du vill stanna här i huset hos mig. Ja, jag vet inte riktigt det. Ja, annars vet Matilda. Ja, stanna. Ja, jag är inte klar än. Jag vet ju att du, Inga, har fluktat efter den där firman i stan. Men jag vet också att det inte är så ekonomiskt välbeställt hemma hos Valdemar. Så att någon hjälp därifrån, det är nog inte att vänta sig. Så därför så ska jag, med Sten Henriks goda vilja, lägga in ett anbud på Vilgots. Ja, just det. Och det ska bli det högsta anbudet. Var så säkra på det. Och i sån hoppsan, skål. Och så vill vi att du, Inga, ska bli vd. Nej, men Martin. Under en förutsättning. Att du anställer Lennart som din närmaste man. Ja. Ja, du kan både det ena och det andra, Lennart. Bara du får ett rejält fruntim över dig, det vet jag. Jaha. Men då förlorar du vadet, Valdemar. Där fick du så du fes åt andra hållet. Vilket vad? Ja, jag säger detsamma. Vilket vad? Ja, det var ett vad som ni ser och vad. Ja, jag har då aldrig hört talas om något vad. Så sant som jag heter Valdemar Olsson. Jag vet inte vad ni har haft för er, men en förutsättning för att Inga ska få bli vd över Vilgots, vilket väl är din högsta önskan, Valdemar? Jo. Den förutsättningen är att du stannar här hos Bob-Göran och hjälper honom med sysslorna här på gården. Skulle jag bli dräng? Valdemar Däng. Ja, jäklar, Nils-Erik. Kade tyckte det var roligt att höra. Tjänstehjon? Ja, dräng eller tjänstehjon, kallat vad han vill. Men så blir det. Och tack snälla, Matilda. Det är fantastiskt. Ja, ta nu väl hand om Lennart. Jag far in till staden och fortsätter fira. Matilda är god och ringer en droska. Ja, ungdomarna kan ju åka med mig. Ja, stanna hos far i natt, för de byter värmeledningar i min lägenhet, så ändå ingenstans att ligga i natt. Nej, men Inga, du kan väl ligga i Lennarts lägenhet. Ja, visst är det. Men mor. Jo, men Lennart, det är väl bra så du slipper ligga ensam i natt efter allt som har hänt. För att lova att väcka mig tidigt, för vi har mycket att stå i. Ja, och så får du se till så hon får någonting i sig. Men mor. Matilda menar frukost. Ja. Hur vill du ha dina ägg imorgon, Bittinga? Helst obefruktade. Så jag lämnat. Hämtar jag hatten på? Nej, det är för att du hämtar den. Ja. Lycka till nu, vad du nu heter. Matilda är ett rejält fruntimmer. Och Nils-Erik blir ju inte svår att ersätta. Ja. Då får jag gå hem till mig då. Ja, lägg dig tidigt, för imorgon är du dräng. Och då sätter Matilda fart på dig. Var så säker på det. Adjö med sig, far. Jag hör av mig imorgon. Adjö med dig, Inga lilla. Adjö med dig, Bob-Göran. Jag vill gärna träffas en del efter vad jag förstår. Adjö då, far. Adjö. Det kan ju
gå ner åt vägen och möta droskan. Ja, det kan ju vara roligt att se hålet efter stubben. Välkommen då, Bob-Göran. Tackar, ja. Matilda måste sakna Nils-Erik lite grann. Om han går upp för trappan så ligger gästrummet där. Han hittar säkert. Jaha, Dag Otto. Och vad säger du då? Oh, det var ett jättebra kalas detta. Tänk vilken tur att Bob-Göran kom precis efter att Nils-Erik hade sprängt sig i luften. Hur det är? Tänk att de är så lika. Hur det är? Till och med samma andedräkt. Hur det är? Men en sak förstår inte jag. Hur kommer det sig att Bob-Göran har dina byxor och din skjorta? Du det? Och en sak till. Hur kommer det sig att han har Nils-Eriks tofflor? Kan du förstå det, Dag Otto? De flyr nu när det small. Och så landar de på landsvägen. Och där kommer Bob-Göran och liksom glider in i... Nej, nu vet jag. De fick likadana tofflor när de var små. Växer de kanske när de töjer sig lite. Hej, jag får tänka på i fängen. Dag Otto! Tror han verkligen att jag är så dum så jag inte ser att det är Nils-Erik som försöker iklä sig rollen som sin bror? Tror det? Spela inte dummare än han är, för det går inte. Ja, så. Men jag ser väl att det är Nils-Erik. Ja, jag vet inte vad ni bägge har haft i kikan, men en sak är säker, och det är att Nils-Erik ska inte få veta att jag vet hur det förhåller sig. Inte förrän han och Valdemar har donat med allt som behöver göras här på gården. De kan gott hållas. Och du säger ingenting. För då syr jag ihop rumpan på dig och matar dig med plommon. Då ska jag vara tyst. Riktigt tyst. Jaha, som en uppäten ål. Ja, jag kanske tog i lite för åt. Ja, det där om att Bob-Göran skulle vara far till Lennart, det är inte sant. Det hittade jag bara på. Lite jäkelskap mot Nils-Erik. Det är klart, jag måste ju tala om hur det förhåller sig för Lennart, ja, och Inga och Sten Henrik. Men Nils-Erik och Valdemar, de ska inget få veta. De kan gott hållas. Dag Otto, nu har vi två en hemlighet ihop. Vad är det för en hemlighet? Ja, vi en liten hemlig. Ja, ja. Nu startar väl den också. Det var det. Om jag skulle låta Nils-Erik hållas någon månad eller så, bara så jag fick målat om huset. Det tror jag att jag gör. Ja, och Inga tar hand om Lennart, så skönt. Ja. Det ska till ett fruntimme för att få lite ordning på torpet. God natt.
Hej! Christer, hur föddes idén till snålvatten i äktenskap? Ja, du, det... Jag tror egentligen att ett litet frö såddes 1997. Då spelade vi en föreställning som heter Hemvärn och påssjuka som utspelas i mitten på 40-talet. Tyckte det var en intressant tid. Och där man inte kanske var van att vara för burlesk i sitt vardagliga tal heller. Så att all burleskeri på scenen blev väldigt stort, rätt om det var litet. Och det tilltalade mig, och deras syn, deras moral tilltalade mig också på den tiden. Så där föddes nog det första frö, tror jag. Sen har väl idén växt fram, så att säga. Så kan man nog säga. Trevligt. Ja. Varför blev det just folklustspel? Ja, folklustspel är ju en ganska intressant form av teater, tycker jag. Dels så fanns det ju ett mycket, mycket lägre tempo i folket förr. Den tiden som vi lever i nu är mycket stressad. Och jag tycker om det där när man hann sitta och fundera på ett svar innan man svarade. Och att de här människorna i den lilla världen var ganska nöjda med sig själva. Vilka karaktärer ligger det närmast om hjärtat? I snålvatten är det väldigt svårt att säga. Jag har ju försökt att lyfta fram kanske kvinnan lite grann. Det låter feminint och fint. Men just att i de gamla folklustspelen så tyckte jag nog att damerna var väldigt endimensionella. Därför gjorde jag Sivs roll åt alla håll, så att säga. Hon var inte bara endimensionell där, utan hon var lite dum, lite egenkär, väldigt moralisk. Och det är väl ganska ovanligt när det gäller damroller i folklustspel, och det tycker jag känns bra. Christer, ja? Alla era föreställningar verkar uppskattas av alla åldrar, gammal som ung. Vad är hemligheten som gör dina projekt så uppskattade? Det kan jag faktiskt svara väldigt enkelt på. Jag har inte en aning. Känner du aldrig att du själv vill stå på scen när du skriver något som du känner dig extra nöjd med? Ungefär, varför ska någon annan spela det här som är så jävla bra? Nej, jag vet inte. Jag känner inte det just nu. Mitt liv går lite i sådana femårsperioder faktiskt. Jag slutade skolan 1970, och då var mitt mål att kunna leva på att spela. 1975 så fick jag det som levebröd och spela dansmusik. Och sen gick det 5 år sen. Då tyckte jag, då blev det ett arbete. Då var det ju en ny hobby som jag ville leva på. Så har jag hela tiden. Nu är min hobby har varit de senaste 5 åren att skriva manus. Nu får jag leva på det. Då känns det väldigt bra. Så just nu så ska jag skriva, tror jag, i 5 år. Sen får vi se. Mm. Men hur skriver man en komedi? Ja, jag tror det är väldigt personligt det där. För min del så vill jag gärna ha storyn färdig, alltså hela handlingen nästan färdig i skallen. Åtminstone en bra idé. Sen sätter jag mig och skriver den som en bok ungefär, utan någon replik. Någon kan man ju lägga i sådär, men skriver den som en bok, och sen delar jag upp boken i olika bitar som kallas för olika scener. När det kommer in en ny skåd i bilden, och blir det en ny scen, så att säga. Och när jag har delat upp dem i scener, sen hoppar jag emellan scenerna efter inspiration, när jag skriver dialog. Så vet jag att denna scenen ska handla om det, och där ingår Matilda och Nils-Erik till exempel. Och de ska prata om detta. Och när jag får en idé om vad de ska, hur de ska utföra sina dialog, så skriver jag den, så kan jag hoppa tillbaka till en scen, så jag får en idé om hur de ska göra den, och sen sammanfogar de senare. Sen. Mm. Vad tycker du själv är svårast i skrivandet? För mig är det väldigt svårt att, så att säga, ta tag i det. Jag vill gärna ha mycket här innan jag sätter mig och slår ner det på text, för att sen jag har gjort det så vill jag inte gärna röra vid det där. Det är svårt att gå
tillbaka sen, så jag vill gärna ha det så klart här uppe som möjligt. Så just det där att sätta sig att skriva det precis som att sen så blir det så på något sätt. Så därför vill jag vara förberedd när jag sätter mig ner. Så just dit är det svårt att nu börjar jag. Du regisserar också? Ja. Vad gör man då? Då har man roligt. För det är det roligaste jag vet, säger det, att regissera. Ja, ja, den frågan är inte lätt att svara på, men samtidigt så skulle jag vilja göra det, för de flesta vet ju inte vad en regissör gör. Varför är du inte med i varje föreställning, säger de. Nej, det är så här att man är som en lagledare i fotboll ungefär. Man tar ut ett, hjälper till att ta ut ett lag. Det är inte alltid man får bestämma de som ska spela. Det kan hända att de som köper in spelarna får bestämma vilka som ska vara med. Men du uttrycker dina önskemål, den vill jag jobba med, och den passar till denna rollen, så att säga. Sen när man har fått laget, då gäller det att tala om hur de ska spela. Och det är lite det man gör. Det är också lite grann som att bygga ett hus. Man får massa bra virke helst. För ju bättre virke, ju bättre hus blir det ju. Sen bygger man upp en stomme, alltså man talar om för dem ungefär hur de ska vara som karaktärer. Och hur de ska reagera i olika situationer. Ibland så kan det vara bra att reagera så som folk känner att det känns naturligt. Ibland kan det bli skojigt och reagera onaturligt. Det bestämmer man ju sig för när man regisserar, vilket man väljer där. Men det ska kännas ändå som när folk tittar på detta att det känns trovärdigt. Att man nästan tror att det är sant det man ser. Och det gäller också att ingjuta väldigt självförtroende i skådisarna, så att de tycker när de spelar att de är bäst på just detta, och plockar fram och ger beröm, mycket beröm, och diskutera sig fram. Har du en lösning, så är det inte alltid bra att du säger att nu har jag löst detta, utan låt skådisen tro att han löser det, för då har han växer skådisen och blir bättre. Så är det även där, om man ska gå tillbaka till fotboll, att Sven-Göran Eriksson är väldigt duktig på just detta. Han gjorde ju ett genidrag när han satte Beckham, som var en orospelle i hela laget, satte han till lagkapten. Växte han så mycket. Hela England växte så mycket. Det är en regissör. Det finns faktiskt de som säger att en regissörs största uppgift är att se till så att inte skådespelarna springer på varandra på scenen. Men den största uppgiften är ju inte, men det är en av dem. Varför gör du en fortsättning på Snorvatten i Jäkelskap? Är inte det ovanligt att göra fortsättning på sån här scenunderhållning? Ja, egentligen är det inte. På scenen kanske inte det förekommer så ofta, men jag kände lite grann här, eftersom som jag sa innan att det tilltalar mig just att göra något just i 40-talet, så kände jag så här att ska man då göra en helt ny uppsättning i 40-talet och ta kanske samma skådisar till nya roller, då känns det liksom som att hur gör man då? Vad utsätter jag mig för då? Jo, det, eftersom dessa skådisarna i Snålvatten och Jäkelskap och förhoppningsvis nu då i nästa uppsättning blir väldigt folkkära omtyckta, så känns det svårt att göra nya skådisar, så att säga, som, eller nya karaktärer som blir lika omtyckta. Och man hörde ju att vi vill se mer av Dag Otto. Vi vill se mer av Stefans figur Nils-Erik. Mikael Risebäck vill vi se mer av. Siv var ju så bra här. Och liksom, då känns det, så jag kände det när vi repade in i en ny skådis förra sommaren. Så det här går ju att utveckla detta. Det är, och det slutade ju inte som att allt var klart. Det slutade verkligen. Men vad händer nu? Så därför så hoppas jag att det... Så det är väl lite lathet, samtidigt som jag vill faktiskt ge dem ett liv till. Håll för det.